slår upp och trummar. Men de kanske inte frågar mig om vad jag är. Då vet de inte vad de går miste om. Och då måste du få dem att förstå. Jag kan ej begripa, jag kan ej förstå. Ni nämner Adians intellektuella överlägsenhet. Men den är ju bara en följd av deras särställning. Jag var där, hade hela världen i min hand och ett år. Nu är nog